2138, eh, bryt ut största möjliga faktor. Så Om vi tittar på A, så har vi 50 A upphöjt till 3 plus 2 A upphöjt till 2. 50 kan vi bryta ut till 25 och 2. Sen A kan vi bryta ut till A upphöjt till 2 och A. Det vill säga vi har 2A eh, upphöjt till 2 och sen den här hela den här. 2A eh, upphöjt till 2 kan vi bryta ut till 1 och 2A upphöjt till 2. Så har vi 2A upphöjt till 2 som är eh, vår gemensam faktor. Så de är gemensamma. Så kan ni ta ut den från, från äm, termerna utanför parentesen och sen den som är kvar skriver vi innanför parentesen. Så vi har 25 a och den andra blir det 1. Hur vet du att du har gjort rätt? Du kan hela tiden multiplicera in igen So for we, so for do the product some, and some anjiban e, Iya, a Kita, esta. B T U X Subtra harba me 3 X Opital 2 So harbi T U O X kan vi bryta ut, det är inget mer. Och Sen den här är eh, x och negativ 3x. Så har vi gemensam faktor som är x. Så låter vi den utanför parentesen. Och Sen har vi den som är kvar, 10 där och negativ 3x där. Titta C. Tre termerna då. Så har vi C där, tre termer. Har vi femton. A upphöjt till tre. kan vi bryta ut den till 3 eh, A och... Nej, förlåt. Kan vi ta 5 istället? Det är mycket möjligare. 5a. Och sen 3a och höjd till 2. Det är också 15a. Sen där vi med 5a och till 2. Så kan vi ta 5a och a. Och sen vi har 25a. Så kan vi ta 5a och. Fem. Så ser du att du har 5A till alla termer. Då så lägger vi den utanför så vi har 5A. Sen vi har 3A upphöjt till 2 och där är det med A och där är det med 5. Multiplicera in de, dem så får du produkten. Så vi titta på det. dia so, harvi to n x e e yo x e to n chan hui har Harvi hui hui x e of 3 that's your at x e 3 har da me. hui x of til 2 I. so harvi. we x e och negativ x. Där också 7x upphöjt till eller negativ x upp, äh, 7x upphöjt till 2 e Sen vi har negativ eller futon. 14 i upphöjt till 2. Så om jag tar 7xy x så, så har vi negativ 2y. Där också negativ hui a negative few x u petal two so sir do at the fins yaman, some factor to the tr yemen some factor eh, 7 x e so at then some equary for the term and then under term negative at x of trajectory negative 2e Om jag multiplicerar 7, 7xy, multiplicerar inte varenda term så får jag den uppgiften som angivits i boken.